Tjenare, tjenare, välkomna till Fyst! Var hälsa eller underbara jordkringare. Nu är det som så här, kära vänner, att idag blir det äventyr utöver det vanliga, precis som alltid. Men vi har lite tråkiga nyheter. Vad är det, Doris? Det är vår sista dag. Men det är ändå ganska skönt. Vi känner oss ganska redo att gå hem och kötta videos igen. Ja. Men därav så tänker vi att vår sista dag, jag är ju så här, jag har ju som ni kanske vet lite svårt att sitta still ibland. Mm. Medan Doris här, hon tycker ju om att sitta och sollapa och liksom bli blendingrid och jag blir jättebra. Och därav så kommer Doris då stanna på hotellet med barnen och jag ska då ut på äventyr med min far. Mm. Och jag tänker så här, Zakynthos här i Grekland, det är en riktigt så här turistort kan man säga. Ja. Och jag vet att det ska finnas hemliga stränder. Så hemliga paradis där då vanliga turister kanske inte åker, liksom det kanske inte finns på kartan. Mm. Vi kanske hamnar i någon konstig gränd, vi blir rånade. Vi kanske blir rånade. Nej, det är inte, det är inte så spännande. Men i alla fall, vi ska då ut på äventyr och helt ärligt, den här videon, vi har inte förberett den whatsoever. Vi hade tänkt spela in en annan video egentligen, när vi kom på i sista sekunden att den här blir mycket roligare. Ja. Så jag och farsan ska bege oss mot stan. Vi ska försöka hyra en sån här beach buggy. Och ja, om det finns någon ledig, det är ju det. Vi får liksom ta som det kommer, vi har inte planerat i vanlig ordning. Men klockan är dessvärre ganska så mycket, så Doris, det är adjö, godnatt, farväl. Men hur går låten? Vi ses, godnatt, adjö, farväl, godnatt, sov gott, min vän. Alla grekerna står och kollar på oss, vi sjunger så fint. Men hej då, älskling, hejdå. Ha en bra dag. Vi syns nu, drar vi på äventyr. Då har då äventyret startat och jag tänker så här, vi går just nu förbi så här ringlande olivträd och det är en sak här i Grekland. Alltså det är verkligen, det är olivträd verkligen överallt, alltså jag skojar inte. Men plan nummer ett, farsan, vi måste ju börja med att ta ut lite kontanter. Kontanter är alltid bra så att rånarna som rånare kan få lite byte. Nej då, så ifall, man vet aldrig, man måste köpa någonting. Och om vi nu till exempel åker ifrån liksom den här turismen här i Grekland, så är det inte säkert att de tar kort. Och därav ett kontanter ett måste. Nummer två vi måste göra är då att fixa en sån här slags beach buggy. Och det finns mycket fyrhjulingar. Men jag tänker, jag vill inte ha en fyrhjuling, för alltså det känns inte så säkert. De kör redan som idioter här i Grekland. Och liksom sitta helt oskyddad, nja, känns lite läskigt. Vad gör du, farsan? Käkar oliver. Käkar oliver. De är inte ens mogna ju. Nej. Vad rolig du är. Fatta om det händer nu exakt samma sak som hände dig igår. Berätta. Jag har varit så magsjuk så det finns inte. Farsan åkte på en sån här turistmagegrej. Han käkade någonting på buffén igår som smakade väldigt konstigt. Och sen så kräktes han hela kvällen och hela dagen. Men i alla fall, ny dag, ny start. Och nummer två blir som sagt att försöka hyra en beach buggy. Man kan hyra en sån här fyrhjulingar, men det känns inte säkert. Och för alltså, som sagt, de kör som idioter. Och när vi väl då har hittat en beach buggy, eller i värsta fall en fyrhjuling, då blir ju själva målet att vi måste gå till liksom någon sån här inhemsk grek som då kan säga vart vi ska åka liksom. För vi vill ju liksom inte åka till de här vanliga turistränderna, utan vi vill liksom åka till de här där ingen vet, där liksom byborna själva åker, för att det är så här eget paradis. Vi ska inkräkta i Grekland med andra ord. Och ja, det är väl det som är planen. Och jag tänker så här, vi har käkat på samma restaurang nu i typ 3-4 dagar och killen som jobbar där, han är riktigt schysst. Om han jobbar, då kanske han kan ge oss lite tips. Men ja, vi tar i alla fall och börjar med att ta ut lite pengar. Så där då, första problemet är då löst. Nästa problem blir då att hitta en beach buggy. Och jag tänker vi tar och börjar med att vi går till den här killen som då hyrde ut när jag och Doris åkte. Då hyrde vi en beach buggy, den var helt okej. Men det enda problemet med honom är att han är här lite när han känner fört. Och om jag tar och kollar här inne, det var då en sån här som jag och Doris då hyrde i våran tidigare video. Men ja, alltså om man tar och kollar där inne, ni kanske inte ser så mycket. Men han är då inte där. Jag vet inte riktigt vart det finns fler såna här man kan hyra. Jag vet att det finns den här överallt, alltså var och varannan liksom affären så här, du kan hyra bilar. Men vad tycker du, farsan? Antingen så går vi liksom ringa honom, kanske får vänta en liten stund men vi får hyra. Eller så går vi till en annan som kanske inte har beach buggies. Jag har ingen, alltså vi ser ju här, han har ju liksom flera stycken stående. Vilket betyder då att han har ju lediga, men han är inte här. Ingen lycka med att hitta en sån där buggis, men det ska finnas en lite längre ner längs med vägen här. Men här i handen har jag en karta, för nu är vi faktiskt utanför den här restaurangen där då han är den jättetrevliga killen jobbar. Och jag tänker han kanske kan berätta om någon så här liksom strand som inte är så mycket turister på, liksom så här inhemsk paradisö. Och ja, vi får helt enkelt se, hoppas att han fortfarande jobbar. Vi var här tidigare idag och käkade. Är han kvar här inne? Ja.
Hello Sweden forever. YouTube forever. Lovely to see you, Nalek. We have a question here. Yes, please. We are going to rent a buggy. Yeah. And we would like to go around the island. Yes. And see like beautiful secret hidden beaches. Yes. Do you know of a beach that's really, really nice? Okay, you go to the Blue Caves. Yeah. Okay. Can you show us on the map? Yes, please. Okay, then. The most famous places in Zakynthos, okay? They are Marathonisi. Alltså den där killen, han är verkligen dyngskön. Skönaste snubben i hela Grekland. Så om ni nu någon gång kommer hit till Zakynthos, så gå in och käka på Mikri Akropoli. Det är då riktigt grymma priser, plus att han är liksom guld med barnen. Och det är verkligen jättegod, så här riktig grekisk mat där inne. Men i alla fall, han gav oss några så här. Till en början så gav han bara så här liksom turistställen vi skulle åka till. Tills vi till slut lyckades lirka fram från honom att när du åker till den finaste stranden, vilken åker du till? Och han berättar då det. Så nu vet vi då vart vi ska. Och han sa att det ska vara liksom så här jättefint vatten. Det är som olja för kroppen. Och det ska vara värsta utsikten och vägen dit är hur vacker som helst och järja. Så i alla fall, vi ska då dit. Och han sa att det är då inte så jättemycket folk där heller. Inte är väldigt många turister liksom känner till själva stället. Och det är då exakt det vi letar efter. Men nu är då även det avklarat. Nu blir nästa mål att vi ska till lite längre bort här på vägen. Och ska vi då helt enkelt se om vi får hyra en sån där beach buggy. Bam! Här har vi då Bettan, inte riktigt lika stor som i vår tidigare video. Det är då en 250 kubiks buggy. Och ja, allting fungerar på den. Det enda problemet med den här är att den är, alltså den är lite mindre, vilket då är bra i trafiken. När vi då, ja, den tar liksom mindre plats för att alltså, de kan parkera som idioter här ibland. Men en enda tråkig sak är att den har ingen back. Så vi måste verkligen liksom se till att, kolla vart vi kör. För att till exempel, så, ja precis, här är backen. Farsan får hoppa ut och knuffa tillbaka typ. Ja, men det är väl det enda problemet. Så det vi ska göra nu, det är att vi ska åka bort till en bensinstation, tanka upp den här. Sen ska vi ta och kolla på kartan och sedan börjar äventyret. Ja, jag vet inte hur bra ni hör. Lyssna mot själva taket här. Det regnar. Det regnar inte jättemycket, men det är mer än att det duggar. Och här ute står då själva beachbuggen. Alltså herregud. Det här skulle nog liksom bli en roadtrip utöver det vanliga. Vi skulle ha jättekul och så hyrde vi den här. Alltså allvarligt talat, jag kan inte rekommendera den. Det var liksom, hela skiten vibrerar. Så fort du stannar så dör den. Den har ingen tomgång whatsoever. Och den är väldigt så här, hackig att köra och liksom livsfarlig. Och den kostar 600 kronor för en dag. Den jag och Doris hyrde i tidigare videon, den kostade 500 kronor en hel dag. Och den var liksom, ja, i stort sett dubbelt så större. Mycket mer fjädring och de är inte lika B liksom. Det känns nästan farligt att åka med den där. Plus att det börjar regna ovanpå allt det hela. Så jag vet ärligt talat inte vad ska vi göra, farsan? Vad ska vi göra? Jag har ingen aning. Liksom, att den där var så där B, ska man lämna tillbaka den? Eller ska man strunta i och riskera att köra? Men det är ju ändå våra liv vi sätter i säkerhet. När vi liksom kör en buggy som liksom inte är så säker. Jag vet inte. Och kommer det sluta regna? Vi har ingen ruta på den där. Vi kommer sitta helt dyngsura. Och köra. Jag vet inte. Det är svårt. Två stycken snygga äggskallar till turister. Safety number one priority. Vi har då bytt ut våran, den där buggen som står där borta. Har vi då bytt ut mot den här. Och nu, kära vänner, ska vi då på äventyr. Vi har kollat upp på kartan vart vi ska någonstans. Så nu kör vi. Alltså jag känner mig ta med tusan lite lurad nu. Han var jättesnäll, han killen på restaurangen. Men det han berättade för oss, det fanns ju inga stränder här. Vi har åkt som idioter och letat ungefär 2 timmar. Men det är liksom, det är bara berg överallt och det finns inga stränder. Vi har till och med tagit upp satellitkartan på GPSen och kollat utan att hitta några stränder. Och det vi gjorde var att vi då istället för att liksom leta stränder så gick vi då bort och kollade det vi hittade, en marina. Och det är då där vi är nu. Och det ska finnas någonting nära här som då heter Blue Caves. Men det här är liksom så här, typisk turistgrej. Precis det vi liksom inte letade efter. Vilket då tycker jag är lite tråkigt. Men vi är ju ändå här. Och det är trots allt, även fast det liksom
är ett turistort så är det väldigt, väldigt fint. Men det är som sagt fortfarande lite tråkigt. Alltså jag skulle vilja hitta liksom en så här Robinson-ö där man i stort sett får vara, i stort sett får vara helt själv liksom. Men nu är vi då här och så här ser det ut. Leave your troubles here. No time to drift. Just persevere. No radio or tiny screen. So many ways. Okej då, så det sjukaste hände precis. Vi gick här och det visade sig, som jag då berättade om tidigare, att det fanns såna här grottor här. De kommer man endast till via med båt. Vi har ju då ingen båt. Och då kom det fram några så här greker och bara liksom, ah, vill du åka till Blue Caves? Vi bara, ah, hur mycket? De bara, med 50 euro, 500 spänn för bara oss två. Och jag har inte ens, alltså jag frågade, tar ni kort? För jag har liksom inte tagit ut så pass mycket som ni såg innan, tog jag väl ut, vad var det? Ja, bensin och allting har ju kostat och själva fyrhjulingen har kostat. Så jag tog ut ungefär, ja inte tillräckligt. Han ville ha 50 euro, jag hade bara 35 euro. Vilket är 350 kronor för en egen båt att åka in i grottorna. Så nu kära vänner, så här skapar vi content vi har betalat om. Vi är här just nu och ska hämta ett extra batteri till själva kameran. Och sen ska vi hoppa på en privat båt med bara oss två. Och ska vi då åka in i Blue Caves, alltså blåa grottorna någonting. Jag tänker att det måste i alla fall vara fint och ni får hänga på. Känns det inte lite läskigt, farsan? Vi liksom hoppar på en så här fritt främmande båt i ett fritt främmande land. Living down here. Okej, okay, thank you. Och ja, hon bara, hejdå. Förhoppningsvis så kommer vi tillbaka. Alltså jag är så jäkla pissnörd. Jag skulle bara hitta en toalett innan egentligen. Men han sa att det skulle finnas här nere. Men alltså det är ju det här liksom som är äventyr på riktigt. Vi kommer ner. Där. Over here, okej. Okay. Måste hitta toalett. Where is the toilet? Other side, big boat. Okej, okay. Nu ska jag försöka hitta toaletten här borta. Nej, men alltså, det är ju som sagt, det är ju det här som är äventyr. Vi vet inte vad dagen har att erbjuda. Vi skulle egentligen bara utforska stränder. Och det slutar med istället att vi går och utforskar grottor. Alltså herregud, här snackar vi content, kära vänner. Men jag ska springa och kissa nu, skynda lite. Och sen tar vi och hoppar in i båten. Åh oh, herregud. Hopp, hopp. Hopp. Sådär då. Är den här båten vi ska åka? Ja. Spännande. Snacka om att vi verkligen har fått liksom så här privat åktur bara vi i en stor jäkla båt. Och det är det som är det sjuka när man åker utomlands i just såna här länder där det kanske är lite fattigare, är att har du pengar kan du göra i stort sett vad du vill. Alltså tyvärr så är det ju så. Och min son, han kan bryta han. Ja, de ville ju då ha 50 euro, men jag tror det är liksom så här att det är så här turistpris. Alltså jag hade ju betalat det om jag hade det på mig. Men vi fick ner till 350, vilket är helt okej. Okay. Och nu ska vi tydligen in i Blue Cave som sagt. Och jag har aldrig sett några bilder på det, men alltså det finns ju många båtar, om du tar och kollar överallt här, som då går dit. Och det får ju mig då anta att det måste vara väldigt fint. Det är inte lite guppigt här, men han har nu saktat ner. Men om ni tar och kollar mig bakom mig. Alltså jag vet inte varför, jag fick för mig liksom att vi skulle typ åka in i grottorna eller någonting. Men det tror jag inte vi ska nu när jag tänker på att kolla hur mycket vågor det är. Alltså jag står här och flyger omkring som en liten vante liksom. Men här har ni då några av grottorna. Alltså kolla. Alltså fatta bara simma in hit, kolla vad cool. Oh shit, ska du köra in? Nej. Åh herregud, har ni hur nära som helst. Wow! Åh, oh, vad äckligt! Åh, oh, wow! Kolla i havet! Oh shit vad nära! Akta fingrarna! Alltså, wow, vad vackert! Kolla, det är helt blått! Åh, oh, det är därför det kallas för Blue Caves! Ser ni det blåa här nere? Alltså, shit, vad vackert! Men det måste vara helt ärligt nu! Om jag ska vara helt ärlig, jag får lite så här klaustrofobi av att sitta här. Alltså, wow! Har jag blivit solbränd så man ser glasögonen? Nej, hoppas jag inte. Alltså, shit, vad vackert! Wow. Vad säger du, farsan? Otroligt alltså, otroligt. Underbart! Underbart! Det måste ju alltså vara typ så solljuset kommer in i grottan liksom ifrån en annan slags grotta på sidan eller sånt. För alltså, shit, vilka fina färger det var alltså. Ja, han är ju helt galen den här chauffören, kapten bara kör rakt in, parkerar inuti grottan. Men wow, vilken upplevelse. Men sen frågan, var det allt? Kommer den till grotta? Jag har ingen aning.
vad cool! Nu kommer vi till den stora frågan. Kommer han att våga köra med de här vågorna genom den där tunneln? Jajamensan, det gör han. Oh shit, håller i! Är du rädd, farsan? Ja. Alltså, det guppar ju inte. Åh, herregud, kolla. Åh, herregud, halleluja, nu kör vi in i bergen. Alltså, tar du den där väggarna? Åh, jävlar. Vilken galning. Full fart genom grottorna utan flytvästar. När vågorna är 3 meter höga, kan det vara 3 meter? Ja. Ungefär 3 meter höga än något så höga vågor i alla fall. Vilket äventyr. Shit alltså. Vad häftigt det är. Jag vet, jag är så jävla fjantig. Jag står och säger, det är så coolt det. Och ni som är lite yngre och kollar på det här, ni kommer förstå först när ni blir äldre. Okej, nu vill han att vi ska filma någonting där. Okej. Vad vill han att vi ska se? Är det vackert? Eller? Grottan. Alltså, wow. Oh, jävlar! Kolla in här. Alltså, kan ni fatta att allt det här, det har liksom blivit skapat av vågor som har slagit mot bergen i tusentals, kanske miljontals år. Nu är vi på väg tillbaka och tro fan att kaptenen ska köra igenom där igen. Alltså, det här lilla! Alltså, alltså, kolla vilken fart! Alltså wow, vilket äventyr. Alltså, vi lyckades muta en kapten och ta oss på, liksom helt ensamma på en helt stor båt för bara oss. Jag vet inte varför, men av någon anledning så hade jag liksom fått för mig att vi skulle åka in i grottorna och hålla på, och så var ju såklart inte fallet tyvärr. Men förhoppningsvis tyckte du den här videon var underhållande, och om du gjorde det, ge den då gärna en tumme upp. Glöm inte att prenumerera, så syns vi i nästa video. Hejdå!